tacksam för att vi får stå framför den här underbara musikdedikerade publiken. Tack så jättemycket, tack till er! Fan, vilken grym kväll! Nu är det så här att vi har smugglat med oss lite t-shirtar. Du vet, ni vet det här med att vi hade så himla fula förut, men nu har vi snygga. Så det hade varit kul om någon i Göteborg kanske ville ta på sig en också. Sen har vi ju CD-er och vinyl och allt det där ni vet. Så vi kommer att snacka lite mer efter konserten om det är så att någon känner för det. Men innan vi sticker så vill jag bara presentera min vackra, talangfulla, relativt nya, fantastiska keyboardist Pieces of Juno! Ni som har följt mig ett tag nu vet att jag aldrig står på scen utan honom. Min trofasta trummis och brorsa David Park! Okej, är ni med nu då? Nu gör vi det här tillsammans. Behind the light is so dead.